Vi ska måla med limfärg i taket i hallen här på Rutshus. Och då ska vi göra på traditionellt sätt med animalisk lim och krita. Det är det som ingår. Och då har jag här då animalisk lim som är blötlagt. För från början är det torrt som små kulor. Det kallas också pärlim. Eller det kan vara alla möjliga. Och det är gjort på kohud, på ben och annat. Men det är väldigt rent ändå. Och det här ska nu värmas. Så. Så limmet har smält. Eller det smälter kan man säga. När det värms. Sen ska det i krita nu då. Eller man får börja med lite grann. I hinken hade jag då krita som det är som pulver och som jag har blötlagt. Det har jag gjort igår för att det ska hinna bli riktigt genomfuktat. Jag häller i lite mer lim. Sen måste jag pröva rimstyrkan. Innan jag häller i för mycket lim. För då kan det bli för spröd färg. Ett limprov på en vanlig bit här till att börja med. Får vi se hur skärpen är. Och sen kan jag ju snabbtorka den. Nu kan jag känna om den släpper mycket krita så ska det vara lite mer lim. Det får det nog vara här. Prov i taket. Nu ser jag att det funkar. Nu ser färgen först i den mörk ut. Nu har den våt. Men när den torkar och så ljusnar den. Nu kan man se att den ljusnar nu då. Om man känner också hur stark den är. Ja, det är väldigt lite som lossnar. Den blir bra. Lite spanvarning. På väggen ska inte ha någon lymfärg. Så, nu är det början. Det kan man inte jobba så mycket i limfärg, man får försöka lägga rikligt från början och sen får det helst inte torka innan man kommer på med nästa lager. Eller nästa, när man möter så ska det helst vara blött fortfarande, annars då ser man det. Och nu är taket klart och det är lämpligt att göra innan man målar väggarna. För ett speciellt med limfärg så stänker man nästan alltid lite grann på väggar och golv och så. Så att det är rätt ordning. Okej, väggarna målar vi med en så kallad emulsionsfärg. Man kan också kalla det en förstärkt limfärg. Emulsionsfärgen består ju av en färg som är gjord på lim och krita och pigment plus en del oljefärg. Det går ju ändå inte att blanda, men med emulgeringsmedel som limmet och i det här fallet utför så går det att blanda. Och då blir det en matt färg som är hållbarare än limfärgen.
den stryker inte av sig som vinfärgen gärna gör. Och på de här väggarna, detta ska vara grunden för schabloneringen, schablonmålningen som vi ska ta fram.